Ja, hon har underhållit oss duktigt i 33 år. Men de senaste 4 åren har vi fått längta efter ny musik. Nu är Lena Philipsson äntligen tillbaka. Och jag är väldigt glad att vi under morgonen får höra de 2 senaste låtarna. Varsågoda, här är Maria Magdalena. Tillsammans med Jonas Pome och Joakim Backman. Tack snälla om en